ta en lott, du har 15% chans att vinna. Ge ett exempel på hur många lotter respektive vinster kan finnas i lotteriet. Vi kan börja med att utnyttja den här, vad vi har lärt oss i procent. Det betyder att det är sannolikheten att vi vinner vinst då. Då har vi 15 av 100. Så ser du, så ett exempel här nu är det lotter skriver jag här. Då har vi 100 och vinster. Då har vi 15. Men som du ser kan vi förenkla den här också med 5. Så har vi 3 tjugondedelar. Så det kan hända också att du har bara 20 stycken men du har 3 vinster. Och så därifrån nu så har vi 3 av 20. Om vi vill höja den till exempel 10. Då har vi 30 av 200. Så har vi 200 lotter. Så har vi 30. Så länge förhållanden är 3 av 20. Då får vi jättemånga exempel. Det är oändligt många egentligen. Beror på hur mycket ni förlänger 3 av 20.